Hej och välkomna till en ny video. Idag har vi Alicia. Ja, och om ni inte känner henne så har ni förmodligen sett henne på tv-serien eller realityserien Love is blind. Hur känns det när jag säger så? Man börjar vänja sig lite. Man börjar vänja sig. Lite. Jag tycker att jag vill prata med dig som jag sa tidigare. Jag vill ju veta vem du är. Jag vill ju veta vem du är, jag vill veta hur du mår, hur du har mått under programmet. Så det vill jag verkligen att det här samtalet ska handla om. Men sen vill jag också, vi kommer såklart också gå in i allt som folk pratar om. Oscar, Tim, vad hände och all drama. Ja. Det är ju en del av det. Vi kan väl börja, jag vill börja i änden vem du är. Alla vet att du har varit med i Love is blind, men vem är du när du, alltså innan dess? Det främsta är ju att den Alicia man ser är ju den Alicia jag är. Så att jag skulle inte säga att det är jättestor skillnad på den man har lärt känna. Så, ja. Att vi får se en ganska nära bild av dig. Verkligen. Okej. Det är ju schysst av de som klippte, tänker jag. Oerhört schysst. Ja. Det var ingenting som var självklarhet, men det var väldigt viktigt för mig att i och med att jag upplevde att jag gav allt och var mig själv, så var det ju viktigt att det också skulle framgå. Sen vet man ju hur det kan klippas hit och dit. Men jag själv känner igen mig själv, och framförallt mina vänner och min familj, vilket är egentligen det viktigaste. Vad härligt. Vad skönt att höra. Jag vet inte om det togs upp i programmet, men typ så här, vad har du för intressen? Vad har du för drömmar? Alltså så här, innan Love is blind, vem var du då liksom? Nej, men jag är helt vanlig tjej liksom, som har mycket för mig. Jag är social och extrovert och trivs liksom med människor. Så att alltid liksom, jag har mycket olika vänklickar och grupper. Mycket så. Jag tycker om att röra på mig, jag tycker om att, alltså så här, livsnjuteri, det är liksom min expertgren. Allt som är härligt och glatt. Just det. Virka och läsa böcker och lyssna på musik och på festival. mycket. Men alltså allt. Ja. Så du så här, lördagen är helt ledig. Du har inga planer. Men du det har jag. Det har du, Ja, exakt. gud, ja. Du stannar inte hemma utan det Nej. finns någonting i kalendern. Däremot så har jag börjat med senaste åren Ja. att ha söndagar oplanerade. Så söndagar är heliga för mig. Ja, förutom söndag middag hemma hos mamma och pappa. Nej, men gud vad härligt. Programmet då, Love is blind. Jag vill veta, eller så här, jag vill veta vart du är någonstans innan det här kommer upp. Vart är du någonstans i ditt datingliv? Alltså, i ditt dejtande? Jag har velat och tänkt och liksom varit nyfiken på det här jättelänge. Aha. Jag älskar alla typer av sådana här program. Jag har följt alla utländska säsonger. Jag följer alla Bachelorette, alla Bachelor, svenska, utländska. Så att, Jäklar! Ja. Så att jag var nyfiken även första säsongen. Men då blev det inte av. Och sen så låg jag hemma en kväll, scrollade på Instagram, började på skoj och skicka in ansökan, och sitter liksom, det tar ganska lång tid, det är många frågor och det är mycket man ska liksom tänka på, och så på slutet så här, skicka in en video. Och där ligger jag och ser ut som skit och bara, aldrig i livet. Så att ja, men det vet man. Exakt. Exakt så. Men nej, men jag var redo. Alltså ska jag säga, jag har jobbat för det här utan att låta beräknande liksom. Men jag har tänkt på det här och jag har ansträngt mig för att det ska vara så bra som möjligt när jag väl kommer dit. Du har haft det här i huvudet, att liksom vara med i det här. Alltså, verkligen, och så här, vad kommer det krävas? Vill jag det här? Kommer jag fixa det här? Vad händer? Alltså tänkt in alla tänkbara scenarion på hur det skulle kunna bli. Vad var det du tänkte på då? Nej, men alltså såklart 99% av det man oroar sig över händer ju inte. Så att det är det jag har tänkt. Tänk om alla hatar mig, tänk om jag gör bort mig, tänk om jag blir bortvald av någon kille, tänk om det blir bråk med tjejerna. Alltså alla de sakerna har varit mycket fokus på, istället för att tänk om jag blir kär och gifter mig liksom. Vad var det absolut läskigaste som hade kunnat hända, eller jobbigaste som hade kunnat hända? Som hade kunnat hända? Det hade ju varit att bli bortvald. Det var min största rädsla. Att en kille står mellan två tjejer och säger nej, inte du, jag vill en annan. Men vad är det som, alltså, så här, för jag kan tänka spontant, om jag är i den situationen, att absolut att en del av det är så här, själva rejection, men en stor del av det är att alla får se rejection. Är det samma sak för dig? Eller vad är det som skulle vara jobbigt för dig? Nej, men jag har ju nu blir det väldigt djupt här, men jag har ju ett abandonment issue som jag har släpat med, eller liksom kämpat med ett tag, så att igen då bli liksom bortvald på national TV dessutom skulle ju vara liksom det värsta. Sen om det är någon som, nej, kanske inte att folk tittar, utan mer att det händer, hur det skulle kännas att så här, att jag inte duger.
Ja, jag tycker det där är så spännande. Jag är glad att du delar med dig. Jag har ju själv, jag tycker att det är läskigt att bli lämnad. När jag gick i, när jag gick i terapi, då var det, jag var så rädd för att skaffa husdjur. Jag var så rädd för att skaffa katt för att jag klarar inte av tanken på att katten kommer dö. Katten kommer dö och alltså bara den tanken ger mig panik. Och jag var så rädd att gå in i relationer också på grund av att så här, men det finns ingen garanti på att det kommer hålla. Det finns absolut, och det är så sjuk tanke att man liksom, här är mitt hjärta, här tar hand om den och nu ska jag bara lita på att du tar hand om det. Alltså, men det är också en del av hela resan att faktiskt vara där och göra det. Och att det har ju varit det jag har strugglat med, att så här, det blir som det ska vara, alltså bara lita på den connection jag har eller hade då med de här två killarna. Ja. Gud, men ja, precis, det måste varit en resa, någonting du fick möta. Ja. Modigt. Tack. Att dejta i poddarna. Hur var det? Alltså jag försöker tänka på hur det skulle vara för mig. Och så tänker jag så här, gud vad svårt det skulle vara att komma ihåg alla röster. Vad går jag på? Vad skriver man ner i de där blocken? Alltså så här, hur var det för dig? Mycket roligare och bättre än vad jag trodde att det skulle vara. Jag trodde det skulle vara svårare. För mig, jag hatar ju kallprat. Alltid. Jag kom 5 minuter med någon som är rätt vibe, så pratar vi liksom det djupaste vi har upplevt så. Och jag älskar det. Och att här få liksom möjligheten att komma in direkt i det. Alltså exempel, jag tror att med både Tim och Oscar, så här, det var inte för den 3:e dejten, och det är liksom mycket i det här sammanhanget som vi pratade om vad vi jobbar med. Just det. Det fick komma så här efterhand. Ja, det var least relevant liksom. Jag tror också att, eller jag minns att boken i all ära och i början så, men det slutade med att, det kan jag tycka är lite synd i efterhand, att jag skrev väldigt lite. Medans vissa skrev jättemycket. Så vad gjorde du? Nej, jag fokuserade, den bara låg där. Så att, det var ganska, alltså det var ju Oscar och Tim hela tiden. Så att det var, och så att det var liksom aldrig så här, eller jo, nu ljuger jag. Är på väg att ljuga. Ibland var det så här, gud, är det vi som har pratat om det här eller är det jag och han som har pratat om det här? Det kan jag också. Du vet att man sitter och berättar om, inte vet jag, barn, giftermål, hundar, vad fan som helst. Men jag hade ju tur att båda har dialekt. Så att jag hörde ju skillnad på dem. Precis. För de är väldigt olika i hur de uttrycker sig. Ja, exakt. För det kan jag ju verkligen relatera till när jag själv har dejtat. Och det är alltså så här, man låter ju som ett as när man säger så, men det är så här, men gud vänta, har jag berättat det här för dig? Ja. Exakt. Men det var otroligt härligt liksom. Kapslarna är ju det, även om man inte tror det, så att det är liksom en mysig miljö. Man är sluten. Jag kände mig väldigt trygg. Man tänker inte på kamerorna. Och så har jag liksom rösten och vi har trevlig vibe, och där kan jag ligga och liksom pilla min naveln eller liksom. Man behöver inte, när man är på dejt så är det så himla, hur sitter jag? Hur ser det ut? Är det här min bra vinkel? Ja, precis. Så att det var liksom bara fokus på prat om intressanta, djupa ämnen som gjorde att man hela tiden kände att man kom någonstans. Är det typ som telefonsamtal som man hade när man var yngre och man låg liksom i timmar ända in på natten och pratade med någon man tyckte om? Typ så. Är det lite så här? Ja, verkligen. Och en annan grej jag tänkte på är så här, många när de dejtar är så här, gud det måste hända någonting, det måste vara aktivitet, det måste vara fart. Vi ska bowlas, vi ska gå på promenader, vi ska tälta i skogen till 3:00 på natten. Så här, här blir det ju lite så här, ni ligger där och pratar. Var det någonting tråkigt? Var det något så här, att man zonar ut och bara, oj, shit, vänta, jag hörde inte vad han sa. Nej, utan man är så, man vet att man har så kort tid på sig. Just det. Utan att avslöja för mycket om det, men det var ju dejter som, på slutet så var ju dejterna riktigt långa. Och man har heller ingen tidsuppfattning, utan vi blir tillsagda i princip när det är slut. Så att vi har ingen uppfattning om vad klockan är, hur länge vi har suttit där liksom. Så att men det fina var ju, precis som det är ett vanligt samtal, att man liksom, kommer man in på något djupt och om det är någon som blir ledsen eller berörd, så här, man är tysta ett tag, man reflekterar. Alltså, det är ingen stress. Det var aldrig stela tystnader på det sättet som det skulle kunna bli en riktig dejt face to face? Nej, aldrig. Och jag tror att det är det som är själva det här att man bygger en connection med någon som gör att man känner väldigt starkt. Hade det varit stel tystnad med Tim eller Oscar, då tror jag att jag kanske hade reagerat på det. Sen är det en sak om det är så här, ja men när Tim säger att han inte är där för att gifta sig liksom, då blir det ju stel tystnad. Men det är ju sånt man hanterar, men inte så här, jaha. Vad jobbar du med? Alltså det är inte den, nej, utan det är liksom, det flyter en på. annan sorts tystnad. Precis, och det måste det ju få vara i alla samtal. För det vi pratar om, det är ju på nivå som man gör med någon man inte känner. Så det är klart som att det är svårt att navigera i det liksom. Men nu då? Till the juice liksom. Ja. Oscar. Hur var din resa med Oscar?
Jag tycker att man har fångat essensen av min Oscarsresa. Man har fått med vad som händer, men man har missat mycket av nyanserna. Det är mycket i det man ser på tv som mycket mer som händer än det man får se. Vad är det vi missar? Alltså, kan du säga något? Men framförallt alla fina, varma stunder. Alltså det är mycket fokus på de tuffa stunderna. Just det. Och så här, jag blev ju kär i Oscar av en anledning och han har otroligt mycket fina egenskaper och vi hade fina samtal, fina minnen. Alltså om vi tar båtdejten som exempel. Vi fick ju drömdejten ute på den här katamaranen och så vi skrek av lycka när vi fick höra att det var vi som skulle få åka på den. Och så det som tas med när han sitter och tuggar på en torr macka. Alltså, både han och jag bara, va? Det där var inte så där var det ju inte liksom. Nej, vi hade ganska trevligt där. Där ser det ut som att det liksom är där det ser ut som att jag är ledsen på vägen hem. Alltså vi sitter ju bara och njuter. Så att, spännande. Ja men typ det här samtalet, nu kommer jag inte ihåg vilket avsnitt det är, men när vi sitter på kvällen och jag sitter och gråter och han sitter och så sen ställer han sig upp och kramar mig liksom. Det var ju massa sådana fina samtal där vi förstår varandra men vi når liksom inte fram. Just det. Vi har också haft så här busigt, roligt, alla möten med våra familjer bortklippta. Ja, just det. Vi var här hos både min familj och hos hans familj. Det fick man inte se. Nej, och det var starka möten som också var viktiga för vår relation. Som jag hade önskat komma med. När du ser tillbaka på din resa med Oscar, vi har ju pratat om det här i kanalen lite grann. Och han säger ju det själv i reunion hur svårt han hade att visa att han tyckte om dig och hur svårt han hade att visa känslor överhuvudtaget. Hur ser du tillbaka på allting? Är du arg på Oscar? Känner du ingenting? Är du ledsen? Hur ser du tillbaka på det? Nej, men jag skulle säga tvärtom. Jag är absolut inte arg på Oscar. Och det framgår ju inte heller att de här utmaningarna, svårigheterna som Oscar har, även om jag fullt ut aldrig kommer kunna förstå dem, så det var mycket kring det som jag liksom förstod och försökte göra vad jag kunde för att bemöta. Så att liksom, det är det jag menar med att vi båda gjorde verkligen vad vi kunde. Jag såg att han försökte och jag försökte verkligen förstå vilka utmaningar han hade. Så det gjorde ju att jag liksom inte, varken då eller egentligen idag, liksom klandrar honom för det. Nej. Utan alla har ju bagage som man har med sig in i en relation som påverkar mer eller mindre den nya då. Jag är bara ledsen då och inte lika mycket längre, men för att inte, vi hade inte bättre förutsättningar liksom. Och det är ju jag lika stor delaktighet i liksom. För mina beteenden väcker ju känslor hos honom och hans hos mig och så vice versa. Vi drog liksom ur det värsta ur varandra. Vad känner du att du gjorde som du bara idag kan, det där skulle jag gjort annorlunda? Nej, men jag blev väl lite sådär, jag har sett kommentarer och reaktionsvideor och poddar som hobbyanalyserar och säger att jag pushade honom. Och det tycker jag inte är rättvist, utan snarare tvärtom. Jag gav honom väldigt mycket utrymme att liksom få ta sin tid och kunde han inte uttrycka sig så liksom lämnade vi det där. Oskar säger väl också i reunion flera gånger att jag pushade honom, men det håller jag inte riktigt med om. Alltså så här, jag gav det så mycket tålamod som jag kunde och det är mycket för att vara mig liksom. Jag tror att jag är en av dem som har sagt så här, eller som i alla fall när jag tittade så tror jag att jag kände så här, men låt honom vara, han får väl liksom sköta sitt liksom. Men sen när jag pratade med andra, jag pratade med min kompis Jasmin här i förra videon, då sa hon ju också, men alltså han gör ju ingenting, han ger henne ingenting. Så någonstans som det är väl en väldigt naturlig reaktion att bara så här, men hallå, precis. Jag finns här. Precis. Alltså vill jag skaka om den andra personen. Sen får man också minnas tidsaspekten, vi har inte tid. Nej. Alltså vi måste prata om den här scenen när jag sitter med kalendrarna som folk tycker är roligt. Alltså så här, man ska också minnas att jag och Oskar jobbade heltid samtidigt som vi spelade in det här. Så vi spelade in, vi jobbade, vi skulle få allt gå ihop, vi skulle liksom träffa vänner och familj. Alltså så här, vi måste liksom, vissa grejer måste man bara, till exempel så börja planera bröllopsfesten, hur skulle vi göra efter inspelningen, skulle vi ha en egen fest? Alltså alla sådana detaljer, och vi pratar liksom veckor. Och det gick ju då liksom lite för fort. Och det är grejer som så här, vi kan inte vänta med det. Det är lite express, ta sig förbi alla möjliga faser ganska fort. Alltså, så det, Sen blir man ju frustrerad. Alltså, man ser ju där att jag bara... Ja, jag förstår så att jag tappar också, men att i förhållande till hur mycket tålamod jag har så fick han väldigt mycket tålamod på mig. Ja, men vad fint att du förklarar och vad fint att du delar med dig. Och jag
Älskar tanken på delade kalendrar. Nej men alltså det är lifehack. Jag lovar, det är så jäkla smidigt. Ja. För då behöver man liksom, man behöver aldrig undra. Nej, man går dit och kollar, vad gör den andra? Okej, då kan jag sitta hemma ikväll. Och så här, jag har ju kört det i tidigare förhållanden. Och så här, skicka gärna till mig, hej kan du, jag kan lägga in det, jag kan sköta det administrativa. Men bara då har du det liksom. Det är skitsmidigt. Jag tycker att det är jättebra. Färgkodat också. En färg för mig, en för honom och en för vad vi gör tillsammans. Jag älskar det. Jag älskar det. Men jag är också en person som gör otroligt mycket listor. Alltså listor på allt jag ska... Alltså, Men det har ju också att göra med hur man funkar i livet. Alltså har man så här, det är aktiviteter, det är jobb, det är vänner, det är familj. Om man vill hinna allt det här. Då kan man ju inte bara, vi ser vad som händer i helgen. Utan då måste man ju liksom. Ja. Tim då? Alltså jag mådde så dåligt. Jag mådde så dåligt när jag såg er. Alltså på bryggan. Det har ju diskuterats så här. Du säger ju till och med själv i stunden det här känns fel. Det här känns som ett svek. Det diskuterades sen i reunion också om hur det kändes. Och Jakob frågade verkligen Tim, vad håller du på med? Oskar är din bror. Vad hände? Så. Don't get me started on den kommentaren. Jag älskar Jakob men Du höll inte med? Det var en onödig kommentar. Så här, i efterhand känner du så här, gud, jag var typ otrogen. Eller känner du så här, whatever, jag var vad jag var liksom. Oskar gav dig ingenting. Nej men, gud det finns ju väldigt mycket att säga om den här situationen. Oj. Men om man börjar med att så här, det var som jag säger sen på slutet att så här, jag och Oskar sjöng på sista versen redan på förmiddagen. Vi gjorde inte slut på grund av Tim. Utan det var liksom som jag säger att det var liksom bara den sista droppen i min bägare. Och sen tillsammans med det som Oskar säger när vi kommer hem var att så här, okej, att Tim liksom var en del av det. Men det var inte på grund av Tim som det tog slut. Så vi var redan mådde P rent ut sagt när vi kom dit. Och gå på fest när man mår skit och har bråkat. Vi har bråkat på morgonen hemma. Det är stelt i bilen på väg dit. Gud, där har man ju varit. Där har man ju varit. Alltså, Gud, och sen kommer vi in där. Nathalie och Viktor, de älskar varandra. De är kärare än någonsin. Karin och Niklas också. Millie och Ola har gjort slut. Alltså det är så mycket känslor som krockar. Och så kommer vi där och bara så här, men det är inte våran plats någonstans. Utan det finns ju de som har det mycket värre. Och bättre som det är mer värt att lägga fokus på liksom. Sen så jag är så utbränd. Jag är så dränerad, jag är så mör, jag är så slut, jag är så ledsen, jag är så trött. Och så kommer Tim och så blir det ett så starkt möte. Och sen blir det ju värre då när kameran har avslutat. Så då liksom, jag börjar gråta lite grann där med Tim. Men sen släpper det ju totalt när kameran har stängts av. Och jag tappar, alltså jag är så... Nej men alltså det är en sjö. Nej alltså jag var förstörd liksom. Och att han då fanns där och liksom bara så här, alltså det finns ingenting han kan göra eller säga. Utan han liksom stod ju där och höll om mig och bara så här, det kommer bra, ta det lugnt, liksom bara andas liksom. Men ingen av oss var ju beredda på hur det skulle kännas. Jag säger vad jag har tänkt att jag ska säga om jag får träffa honom igen. Och det är det jag får fram där. Jag blir också väldigt chockad och förvånad över vad han säger. Det är grejer jag inte visste om liksom. Att han tänkte fria. Precis. Vadå, visste du inte? Nej, det visste du inte. Nej, det är därför jag väljer bort honom. För det senaste han säger, det är ju att fan vad sur jag blir också så sur på honom. När han bara, men jag tänker inte gifta. Nej, jag har svårt att gifta mig eller vad han nu säger. Jag kan inte se det framför mig. Varför är du här? Nej men för att backa Tim lite, det var inte den sägningen som var avgörande. Nej. Det var mer grejer till att liksom, beslutet ändå föll på Oskar sen. Men sen var det ju inte, som man också ser på min reaktion, det var ju inte toppen kommentar. Nej. Men han säger ju också det som jag tror många andra tänkte, att så här, det här ska med skiten i honom. Och sen att så här, känner man Tim så vet man att han säger det han tänker. Precis. Det kommer ur liksom. Spontant. Verkligen. Och det är det jag då och idag gillar med honom. Just det. Men situationen med Tim, var det ett svek mot Oskar eller inte? Vad känner du nu? Looking back, det är absolut inte ett okej beteende som jag står bakom om situationen hade varit normal. Men det här är ju extrema omständigheter som gör att ingen av oss kunde ha förberett oss på hur vi skulle bete oss. Nej. Jag vill också lägga till att när jag kom hem sen så frågade folk, ångrar du någonting? Och så sa jag, nej jag ångrar ingenting. Men det är en grej som jag vet att folk kommer reagera på. Och det är situationen med Tim, för vi håller varandra i handen. Och då säger många av mina vänner att så här, men det är ju som du är. Och så är det ju. Och Tim är likadan. Det hade varit jätteonaturligt om vi hade suttit så här. Ja, alltså jag hade kunnat suttit så här, men om du blir ledsen nu hade jag ju kunnat göra så här på dig. Vi har träffat varandra i 10 minuter. Ja, och det finns ju sådana människor som är väldigt så här, men gud, nej, ja, men gud, nej snälla. Och sen när man dessutom, det är någon som man tycker om väldigt mycket.
Sen ska också tilläggas att Oscar står och ser det här. Så det här är ingen hemlighetsmakeri. Och hade inte Oscar sett det här så hade jag självklart berättat det. Och där måste jag bara säga. Nej men för att nu kommer mina känslor fram. Ja. Men han säger under reunion, eller till att börja med, när du berättar om det här, eller han ser uppenbarligen det här, då säger han att jag känner ingenting. Alltså så här, vadå känner ingenting? Vadå känner ingenting? Det är din tjej! Exakt. Ja, det var hårt. Den tog verkligen. Jag förstår det. För när du säger att jag fick mer trygghet av 10 minuter med team mer än vad du... Då blev jag liksom triggad och bara, men gud vad säger hon? Men... Han reagerar ju inte ens på den kommentaren. Exakt, det var det som vi satt och diskuterade här förut i kanalen. Att det är så här, men, han reagerade precis som reagerade på typ allt. Han blinkar inte. Nej. Men som sagt, han går igenom sin resa. Jag är jätteglad att han tog mycket. Han var en av dem som tog till sig. Alltså gjorde alltså verkligen så här. Jag vet att jag har saker att jobba på. Och nej, tro mig, det är inte många killar som gör det. Vad händer med Tim efteråt? För jag tror att alla vi tänkte så här, men nu blir det Tim. Nu blir det Tim och Alicia. Vad händer mellan er? Nej, men om man ska vara helt ärlig så säger jag och Oscar, visserligen gör ju vi slut efter förlovningsfesten. Sen innan vi liksom kommer ifrån varandra av olika praktiska detaljer och jag var så utbränd när jag kom hem i min lägenhet efter de här veckorna. Så att jag liksom bara låg och skakade i flera timmar och bara så här, vad gör jag nu liksom? Men sen så tog det inte lång tid. Och det här i efterhand så här, tog det för lång tid. Skulle jag hört av mig direkt? Skulle jag till och med hört av mig under inspelningen? Alltså det gick ju ändå några dagar innan jag kom ut som man säger. Och sen ytterligare några dagar då innan jag faktiskt hörde av mig. Men det kändes också, det var jättesvårt att navigera i. Dels är fortfarande respekt gentemot Oscar. Vi har ju ändå liksom, alltså man byter inte bara så. Samma sak, respekt mot, jag vet att Tim har sagt i flera uttalanden det här med att han kastas in och ut. Alltså så här, han har ju också känslor och någonting i det här. Att liksom, jag kan inte bara kasta runt med honom som någon liten vante. Och för min egen del, vad är vad? Alltså det kändes viktigt att så här, att när jag kommer till Tim att jag på något sätt vill veta vad jag vill med det. Just det. Inte bara att han på något sätt ska plocka upp bitar av mig som Oscar har haft sönder. Det var jättesvårt. Så det grämer mig lite. Men jag vill inte fastna för mycket i det. För att jag kommer bli tokig om jag sitter så här, tänk om och vad hade hänt. Och det är typ story of my life. Nej, fruktansvärt. What if? Men jag hörde av mig, vi tog upp kontakten och började prata ut om saker och ting. Liksom. Och det blev flörtigt. Det blev flörtigt. Han beskriver det i reunion att det blev flörtigt och att det kysstes på småtimmarna. Någonting som inte Oscar hade fått reda på. Varför ska han få reda på det? Exakt. Ni har väl ingen skyldighet till varandra? Nej, exakt. Tack. Vi har gjort slut och det här är på veckor senare. Jag har ingen rapporteringsskyldighet till honom. Nej. Och som jag säger, jag har aldrig ljugit om det. Men jag kanske inte, by the way, jag och Tim har hånglat. Det behöver inte du säga. Det behöver inte du säga, ni är inte tillsammans, herregud. Nej, men okej, och Tim träffar någon annan, bla bla bla. Är du kompis med Oscar och Tim idag? Jättebra. Ja. Säger jag. Jättebra. Jag ska inte prata för dem, men att jag finner en oerhörd trygghet i dem. Att kunna bolla saker och det som dyker upp i mig och vad vi ser för kommentarer. Jag kämpar med att det ska vara en respektfull liksom fungerande relation. Så. Sen ska man också tillägga att vi alla bor i olika städer så det är inte så att vi ses varje dag. Någonting som jag känner att hela dating Sverige eller vårt samhälle så här, har blivit lite mer progressiv och mer modern i är ju så här det här med att kärlek är väldigt komplex. Man kan inte, det är svårt att säga att man älskar en enda person och sen gifter vi oss och sen så lever vi med den personen resten av livet. Och jag tänker att hela det här experimentet och hela din situation med Tim och Oscar kanske tecken, jag vet inte om du håller med, på att så här, fan vad svårt det är. Man kan få känslor för flera personer. Ibland får man känslor för flera personer samtidigt. Jag tror också till vårat försvar att igen, det här är ju en extrem situation som ingen av oss varken har kunnat förbereda oss på eller kunnat liksom träna på. I vanliga fall så hade man ju inte gått så här långt med 2 personer. Nej. Hade man börjat känna så starkt för den ena så när man dejtar flera så fortsätter man ju inte. Men här på något sätt så går det ju så himla fort i det. Och det rörde sig liksom om Jakob och Emily och Carolina exemplet. Är ju, vi var ju lite samma och Millie och Oscar också. Att man kände så starkt och det rörde sig om timmar från att man ändrade sig. Liksom. Hoppas väl att folk kanske kan ha lite överseende med att det här inte är en normal situation. Ja. Att ingen av oss kanske hade betett oss så här i verkliga livet. Nej, men precis. Då hade man varit mer
då hade man kanske kunnat sköta saker bättre. Då kanske man inte hade suttit och hållit handen med någon liksom. Nej, men jag förstår precis vad du menar. Och jag tror att det är viktigt att poängtera. Det är jätteviktigt att poängtera. Vad har du fått för respons efter programmet? Gud. Jag har fått så fin respons. Är det så? Ja. Vad härligt. Nej men det. Vad säger folk? Gud vad snygg du är. Nej, alltså jag får meddelanden som liksom berör mig på så att jag kan liksom inte läsa allting samtidigt för att jag blir så att jag får ta det liksom i sjok, för jag vill också svara på allting, så att jag tar det liksom i några åt gången, och sen så nej men liksom folk som berömmer en för, det är liksom inte det här vanliga, utan det är liksom vad man har sagt och gjort och hur man har påverkat någon och inspirerat någon och hur någon kan känna igen sig i, och det är väl det finaste liksom, att flera kan känna så här och gå igenom det här liksom. Så att nej, alltså Gud vad fint. jag hade aldrig kunnat drömma om att någon skulle liksom, så många skulle vara så uppskattande. Finns det någon grej som är återkommande, någonting som folk säger om att så här, där Alicia, det där tar jag med mig? Men jag har fått väldigt mycket komplimanger för kommunikationen. Hur jag uttrycker mig. Och det blir jag jätteglad för att det är någonting som jag liksom aktivt jobbar på och jobbar med hela tiden. Att jag tänker på hur jag formulerar mig och vad jag ställer för typ av frågor. Och det är ju också ett extremt exempel i den här situationen. När jag gör slut med Tim till exempel, så säger jag, kan jag göra någonting för dig? Och Tim säger samma sak till mig på bryggan. Jag vet inte om andra lägger märke till det. Men när min bästis och jag kollade på den scenen, så skrek hon och bara, det är din fråga! För att det är liksom, det är den mest laddade frågan för mig. Jag tycker det är det finaste man kan säga till någon. Kan jag göra någonting för dig liksom? Vad kan jag göra för dig? Vad är det för skillnad på Alicia innan programmet då och efter? Vad tar du med dig? Nej, men den största lärdomen är ju, och jag tycker att jag ser mig själv, jag ser min egen utveckling i programmet. Att jag lyckas hålla mig liksom, att jag lyckas ha distans och lyckas hålla mig så lugn. Det är många som har sagt, varför tappar du det inte? Vem är det där liksom? Att det är också någonting som jag liksom släppa kontrollen, ta ett steg tillbaka, låta saker ha sin gång. Att inte vara, för jag kan lätt vara lite maskulin i det, liksom styra, ställa, engagera, driva, utan bara så här, okej. Då får det vara så liksom. Och nu då? Vad händer med Alicia? Vad kommer vi se Alicia? Jag menar, det är många som har använt Love is Blind-plattformen åt olika alltså göra samarbeten, bli influencers, vara med i Melodifestivalen, vad vet jag. Så vad tror du att du kommer göra med den här plattformen? Det är jättesvårt att säga. Jag gick inte med i Love is Blind för att bli känd eller för att bli influencer, utan jag har ett dagsjobb som jag tänker fortsätta med. Men om det på något sätt finns utrymme för, alltså tid, intresse, att det är lustfyllt, glädjefyllt liksom att göra grejer, så är det ju absolut olika typer av samarbeten. Jag tycker det är jättekul att sitta och prata så här, så radio, poddar, tv, all ära liksom, men jag försöker också passa mig för att ha för mycket liksom, mål och planer och ambitioner med det. Dels så känns det lite att jag kanske inte har utrymme för det just nu. Men sen också att jag känner mig tacksam för det som har varit. Och om jag kan göra någonting som kommer sen, så är det liksom, det är välkommet. Men det är inte viktigt för mig att jag ska vara med i Melodifestivalen eller att jag ska liksom sluta jobba och bli influencer på heltid. Det är bara ett plus om det skulle bli så. Skulle jag säga. Så känner jag nu. Men då får vi tacka så mycket från oss härifrån. Från soffan? Ja, från soffan. Tusen tack för att ni tittade. Och vad ska de göra, tittarna? Vet du vad man säger i YouTube att de ska göra? Like och prenumerera. Ja, like och prenumerera. Tack! Hej då! Hej då! Vilken jävla grej va? För fan, tack så mycket för att ni tittade. Tack så mycket till alla som kollar, som likar, som prenumererar, som gör det här möjligt. Jag är så otroligt tacksam. Och stort tack till dig Alicia. Du var magisk. Hallå, vi ses i nästa video. Hej!